142, kontroller av kör- och vilotider av Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod, infrastrukturministern. Tack, fru talman. Thomas Morell har frågat mig vilka åtgärder jag avser att vidta för att Sverige ska uppnå det antal kontroller av bland annat kör- och vilotider som utlovats gentemot EU och FN. Polismyndighetens kontroller av den tunga yrkestrafiken är viktiga för trafiksäkerheten och för att främja en sund konkurrens inom åkerinäringen. Gällande antalet kontroller av kör- och vilotidsregler, där Thomas Morell menar att kontrollerna är för få, så finns dock ett missförstånd. Åtagandet om antalet kontroller av kör- och vilotider avser inte enbart Polismyndighetens kontrollverksamhet utan också Transportstyrelsens. Och tillsammans så uppfyller Polisen och Transportstyrelsens kontroller för 2019 det svenska åtagandet. Polisen har dessutom ökat kontrollerna av kör- och vilotider från 2018 till 2019. Regeringens ambition sträcker sig dock längre än så. Vi har ett ambitiöst etappmål om att antalet omkomna i trafiken ska halveras till 2030 och att förutsättningarna för en sund konkurrens inom åkerinäringen måste förbättras. Så resursförstärkningen till polisen skapar bättre förutsättningar för kontrollverksamheten på vägarna. Regeringen har ju dessutom under perioden 2017-2020 skjutit till 100 miljoner kronor för att särskilt förstärka vissa delar av kontrollverksamheten. Regeringen har också tillsatt en utredning som ska ta fram förslag för effektivare kontroller av yrkestrafiken. Därutöver så är ju förhandlingarna om mobilitetspaketet i EU nu också i mål. Det innebär att regler som ger bättre förutsättningar för sunda och likvärdiga konkurrensvillkor mellan EUs medlemsstater nu kan börja implementeras. Tack så mycket. Och då går ordet till Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman, och tack för svaret, statsrådet Thomas Eneroth. Ja, i den fråga jag ställde så var det faktiskt inte mina uppgifter, utan jag läste den som står i den här rapporten. Jag vet inte om statsrådet har tagit del av den här. Så står det här när det gäller polisens årsredovisning. Så står det så här: i årsredovisningen för ursäkta, 2019 nämndes också att skälet till att resultatet inte når upp till de årliga åtagarna inom områdena kontroll av farligt gods och kontroll av kör- och vilotider beror på ett antal år med minskat antal poliser med specialkompetens inom trafikområdet. Det är alltså polisens egna siffror. Sen att man lägger ihop Transportstyrelsens och polisens siffror i den gemensamma statistiken, ja, det är en sak. Men ska vi komma åt fusket, då är det inte lönt att vi lägger till statistikkontroller. För ska vi komma åt dem som fuskar, så är det ordentliga kontroller med hög kompetens som måste göras. Och det lever inte Transportstyrelsen upp till. Och statsrådet vet att jag har synpunkter på deras förmåga att klara ut det här med att få bort dem som fuskar och manipulera systemet. Häromdagen så var det ett åkeri som har beställt däck utav en leverantör. Och de vägrar helt enkelt att lossa bilen för att de insåg att det här, det står inte rätt till. Det var ett utländskt fordon som körde och man kunde inte redogöra för hur man hade utfört transporterna. Det här ledde då till ett antal tidningsartiklar men också ett inlägg på Facebook från åkeriet själva. Och det är lite intressant att en kund faktiskt sätter ner foten i backen och säger att det här duger inte. Ni får ta tillbaka godset till leverantören och så får ni se till att det lastas upp på ett fordon som fyller kraven. Och då så står det så här när man läser artikeln. Detta ekipage hade lastat däcken i fredags i Kungväll och sedan kört till Norrköping. Och jag sa till DHL att ni bedriver slavhandel. Han lastade i fredags och det tar 5 timmar att åka till Norrköping. I 48 timmar ligger föraren i hytten utan möjlighet till god hygien. Och det rimmar dessutom dåligt med försiktighetsåtgärderna som krävs i dessa coronatider, säger Claes. Man tog ändå kontakt med polisen men fick besked att det inte kunde göra något om ekipaget inte rullar på vägen. Och det är lite intressant. För det är nu det börjar på att bli lite spännande. Kan inte göra någonting för att fordonet inte rullar på vägen. Det var svaret polisen lämnade till den anmälare. För i det här fallet så kan man då misstänka att man bröt emot reglerna kring kör- och vilotider. Alltså ett allvarligt brott då emot det gemensamma bestämmelse vi har. Och svaret från polisen är ju ganska märkligt. Med tanke på att fordonslagen då
2002-574, 10 paragrafen. Flygande inspektion sker för att kontrollera att det fordon som anträffas i trafik bland annat då uppfyller föreskrivna krav till skydd för liv och hälsa. Det är grunden för att göra en flygande inspektion. Och flygande inspektion får även ske av ett fordon som anträffas under sådana omständigheter att det finns anledning att anta att det är i nära anslutning till anträffandet och används i trafik. Alltså man behöver inte ta fordon som rullar, utan det räcker med att anta att det i nära anslutning till anträffandet har använts i trafik. Och i det här fallet så var det ju alldeles uppenbart att det var så. Jag ska fortsätta med lagstiftningen i mitt andra anförande, men det här visar ju då varför polisen inte når sina resultat. Man åker inte ens ut på det som kan betraktas som sittande fågel, och det är ju anmärkningsvärt. Tack så mycket, infrastrukturminister Tomas Eneroth, varsågod. Tack fru talman, tack Thomas Morell. Jag tycker det är viktigt för de som följer den här debatten att man har klart bakgrunden för sig. Fram till 2014 så gjordes i princip inga insatser för att begränsa olaga cabotagetrafik och brott mot kör- och viltidsregler. Vi hade inte ett mobilitetspaket i EU. Vi hade en borgerlig regering som med bland annat stöd av SD inte gjorde några insatser när det gäller klampning, beställarkrav eller för den delen andra krav på att vi ska ha schyssta villkor inom åkerinäringen. Utan man tyckte att det var rimligt att man ska kunna köra för att pressa ner priserna och ha en flexibilitet inom transportsektorn. Sen fick vi ett regeringsskifte 2014. Sen dess har vi klampning, sanktionsavgifter, beställaransvar, vinterdäckskrav. Vi har en helt annan ordning. Vi har nu framförhandlat ett mobilitetspaket. Vi har extra resurser till polisen, både generella. Vi har ju aldrig haft så många polisanställda som nu. Men dessutom öronmärkta resurser för en ökning av kontrollen av yrkestrafiken. Och till det dessutom en utredning om ytterligare kontroller av yrkestrafiken. Det här är för den här regeringen och för den förra socialdemokratiskt ledda regeringen en prioriterad fråga. För det handlar både om arbetsvillkoren för de som jobbar inom transportnäringen. Det handlar också om konkurrensvillkoren för en svensk åkerinäring som vill ta sitt ansvar. Och det handlar också om tydliga signaler till svenska transportköpare om vilket ansvar man har för att faktiskt se till att vi har schyssta villkor och trygga förare på våra vägar. Jag uppskattar ju det initiativ som branschen har tagit med Fair Transport 2.0 där man också certifierar och ser till att transportköpare vet att det är schyssta villkor och bra och säkra fordon som för transporterna. Och jag uppskattar att våra resurser nu med förstärkningar har gett resultat i polisens fall. Från 385 620 till 427 000 kontrollarbetsdagar av kör- och vilotidsregler. En ordentlig ökning också när det gäller cabotagekontroller. Det ger resultat, men jag nöjer mig inte med detta. Det är skälet till att vi också har tillsatt utredningen om effektivare yrkeskontroller. För vi behöver säkerställa, inte minst nu när mobilitetspaketet är på plats, att vi inte bara implementerar utan får en bättre kontroll av yrkestrafiken. För att det ska vara schyssta konkurrensvillkor. För att vi ska dessutom se till att förare inte pressas till att köra och bryta mot kör- och viltidsregler med de risker det innebär. Inte bara utifrån arbetsmiljöförhållanden utan definitivt trafiksäkerhetsrisker. Så det politiska ansvaret tar vi. Både genom att öronmärka resurser, genom att se till att vi får en tuffare lagstiftning i Sverige. Genom att också aktivt och framgångsrikt driva dessa frågor i EU. Och man bör ju komma ihåg att Sverigedemokraterna och den grupp de tillhör i EU inte varit främjare av mobilitetspaketet. Utan där har ju flera av motsvarande partivänner till Sverigedemokraterna i europeiska länder motarbetat en sån här ordning. Jag tycker det är viktigt att vi har ordning och reda. Och jag ser det som en framgång för Sverige, för svensk yrkestrafik och för Transportarbetarförbundet att vi nu fick ett mobilitetspaket på plats. Med utökade möjligheter till kontroller via smarta färdskrivare, via ny teknik och GPS-övervakning. Och inte minst genom förstärkta resurser till polisen. Så här skapar vi nu bättre förutsättningar än någonsin och det är nödvändigt. För då klarar vi också av att göra både chaufförsyrket attraktivt, att ge åkerierna rätta förutsättningar att kunna ta sina åtaganden. Och vi ger den tydliga signalen till transportköpare att ni när ni beställer transporter har ett ansvar för att se till att det är schyssta villkor och att det är säkra fordon. Det är så vi arbetar och det går framgångsrikt.
Tack så mycket. Thomas Morell, Sverigedemokraterna, varsågod. Mm. Tack för ordet och tack för svaret, Thomas Eneroth. Jag har sagt det förut, jag säger det igen. Det är mycket bättre om vi håller oss till en korrekt historiebeskrivning. Vilka var det som drev frågan nere i EU? Det var vår ledamot Peter Lundgren, som också då med framlidne Jens Nilsson som var med i det arbetet. Det är den korrekta beskrivningen. Sen har både Socialdemokraterna och vi Sverigedemokrater i olika grupper haft medlemmar som har arbetat emot det här mobilitetspaketet. Men med gemensamma krafter och med de resurser som Peter faktiskt la ner där nere så fick vi mobilitetspaketet till slut. Jätteviktigt. Sen är det ändå på det sättet att det sker oerhört mycket transporter ute på vägarna som inte följer regelverket. Och det vet statsrådet precis lika väl som jag. Och i det här fallet som jag tog upp här nu då, så blir jag blir irriterad när jag får läsa att polisen vägrar åka ut och göra en kontroll på det som är att betrakta som en sittande fågel. Och när ett företag faktiskt går in och säger att det här var inte schysst. Vi anser att den här transporten inte följer regelverket och vi tar inte emot godsen. Så är det en oerhört viktig markering från statsmakten att också agera för att visa det företaget att man bryr sig. Det gjorde man inte i det här fallet. Sen vet jag inte vad som hade kunnat upptäckas i form av brott i den transporten, men det hade ju gett sig när polisen hade knackat på dörren och gått in till föraren och tittat vad han kunde redovisa. Oerhört viktigt. Och det finns stöd då i rådets förordning 561 artikel 8, punkt 8. Och där får man inte ta en normal dygnsvila eller veckovila i fordonet, utan då ska den ske utanför. Sen när man ligger på hotell eller något annat, det spelar ingen roll. Men problemet är ju ändå att myndigheten inte lever upp till de kraven som är. Det har man själva skrivit i sin årsrapport. Det är publicerat i rapporten från Linköpings universitet. Och de här 100 miljonerna som regeringen har tillfört polisen, det är ju jättebra. Men de kan bara redovisa 2,6 av de 100 miljonerna. Vad tog resten vägen? Det är en bra fråga. Man har utbildat 400 stycken på cabotagetransporter. Ja, det är sant. Haken är bara att väldigt många av dem har inre tjänst. Och det sker väldigt lite cabotagetransporter inne i polishus, det kan jag försäkra. Det är ju bra naturligtvis att det finns en utredare inne i huset som kan driva ärendet vidare. Men det är ute på vägen som man måste ha tjänstemän som sätter stopp för transporter som inte uppfyller regelverket. Det här är ett gissel för de seriösa företagarna, att det är folk som ägnar sig åt kriminell verksamhet. Det finns inget enklare idag än att starta ett åkeri. Man åker och köper en begagnad lastbil och då får man alla registeruppgifter, sätter sig vid datorn och beställer en bulgarisk nummerplåt och får den på posten. Och så beställer jag människa på nätet och han levereras med minibuss. Och sen upp med den i hytten. Och sen bara se till att ge order via kontantkortstelefon. Ingen kommer åt dem. Det är ju det här som är bekymret och detta ska seriösa företagare konkurrera med. Och det går ju inte. Här måste man sätta in resurser och de måste vara kraftfulla. Sen att man har tillsatt en utredning, jättebra, jag säger inte det. Men skapa resurser i det som finns idag. Tack. Tack så mycket. Infrastrukturminister Thomas Eneroth, Socialdemokraterna, varsågod. Tack fru talman, tack Thomas Morell, och inte minst när det gäller det sistnämnda är det ju nog så viktigt i så fall om Sverigedemokraterna har den uppfattningen att man i riksdagen också lever upp till förväntningarna när det gäller krav på kontroller när man startar företag. Krav på insatser och ökade insatser mot ekonomisk brottslighet, mot skattefusk. Här har ju inte alltid Sverigedemokraterna varit de mest drivande utan sällat sig till andra partier som har motverkat den typen av kontroller. Vi behöver en ordentlig kontrollverksamhet för att se till att de företagare som finns där ute och som sköter sig får schyssta konkurrensvillkor. Och det är det jag har arbetat med som infrastrukturminister. Genom mobilitetspaketet, och där inte minst Jens Nilsson, frid över hans minne, tillsammans med Johan Danielsson idag i transportutskottet gjort otroligt viktiga insatser. Och där det nu när vi ska implementeras ska se till att vi får en lika tillämpning och tuff tillämpning i alla Europas länder. Då kan vi kombinera fri rörlighet med att också ha bra arbetsvillkor men också ökade kontrollverksamheter.
Och det är klart att jag ser ju att de insatser vi gör har resultat. Det är över 40 000 fler kontrolldagar som polisen nu gör. Det är viktigt. De öronmärkta resurser vi har gett ger resultat, inte minst också i form av att det är fler cabotagekontroller och att det till och med är fler bilinspektörer också anställda under åren här. Men som jag sagt tidigare, jag nöjer mig inte. Jag vill att vi går vidare, därför utredningen om effektivare yrkeskontroller. Där målbilden kanske är en yrkestrafikinspektion. Inspirerad måste jag ärligt säga från hur man i Tyskland arbetat med BAG. Så att man med både kontroller ute på fält finns på plats för att övervaka i större utsträckning. Men också nu i takt med att vi får smarta färdskrivare. Ökad digitalisering faktiskt får bättre och finare möjligheter att kunna göra teknisk övervakning av vad fordonen är. Det kommer vara nödvändigt för att också leva upp till de krav som nu mobilitetspaketet ställer om att cabotagetransporter ska vara av tillfällig natur. Eller att man ska återvända hem eller att fordonet också ska återvända hem. Jag tror att det är helt nödvändigt för att skapa ordning och reda. Det är det problemkomplex som vi tagit tag i under de här regeringsåren. Vi har sett till att vi nu skapar både framtidshopp och tro hos svensk åkerinäring. Och jag gläds också åt att åkeriföretagen själva genom Fair Transport har tagit sitt initiativ. Det jag hoppas och det jag vill, det är ju att alla som brinner för dessa frågor, och det vet jag att Thomas Morell också gör, nu är tydliga till transportköpare i Sverige. Det finns stora företag i Sverige som köper mycket transporter. De har också ett ansvar. Med beställaransvaret men också ett moraliskt ansvar. Det finns inga fria frakter. Det kommer att kosta. Vill vi ha säkra fordon på våra vägar? Vill vi ha chaufförer som är välutbildade och som kör och följer vilotidsreglerna? Ja, då kostar det också. Men det är också fördelen med att vi annars som bilister ska kunna känna oss trygga på vägarna. Och veta att de yrkeschaufförer och de stora ekipage vi möter, ja det är faktiskt trygga ekipage. Så låt oss arbeta tillsammans med att både ge polisen bättre kontrollmöjligheter. Se till att vi skapar bättre tekniska möjligheter. Använder klampning, sanktionsmöjligheter, beställaransvar. Men också arbeta tillsammans med branschen med Fair Transport. Då finns det möjligheter att vi återigen också ser till att åkerinäringen blir attraktiv. En näring man vill jobba i. Där inte bilden av chaufförsyrket är en parkeringsplats där man bor i hytten och lagar mat utanför hytten. Utan att det är schysst arbetsvillkor och ett intressant och spännande jobb. Det behöver ett industriland som Sverige. Det är min målbild. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Och tack för svaret, Thomas Enroth. Och då får jag göra ministern besviken. Ökad digitalisering. Det finns inget som är så analogt som kriminalitet. Och det har, jag brukar säga det, och jag har sagt det så många gånger. Det har aldrig varit så lätt att fuska som det idag. De här digitala färdskrivarna, om man ska vara ärlig, det är rena skräpet. Det är så enkelt att släcka ut dem. Jag kan köra dygnet runt och ingen människa skulle upptäcka det. Så att lita till att den tekniken kommer vara lösningen, då blir man besviken. Och jag har sagt det förut, jag säger det igen. Transportstyrelsen är inte på banan när det gäller att komma åt oss som medvetet fuskar. Då måste man ha duktiga tjänstemän som i förhör ute på vägen kan ringa in var föraren vart någonstans. Var kommer fordonet ifrån? Och då när det kommer mejl som skickas ut till föraren där det står att kör inte förbi Malmö och Helsingborg. Kör inte förbi Västerås och Eskilstuna. För där är polisen duktiga. Ha inte med dig ett CMR som är äldre än den senast inkommande godstransporten. I alla fall måste du gömma alla handlingar så att inte polisen hittar dem när de kommer upp i hytten. Det är rekommendationer man skickar till förarna som kommer in och begår kriminell verksamhet i landet. Och ska vi komma åt det så måste vi ha fötter ute på vägen som gör kontrollen. Och inte hänga upp en tilltro till att den digitala utrustningen kommer att hjälpa en, för det gör den inte. För innan den nya skrivaren är ute på marknaden så har busarna redan börjat sälja manipulationsutrustning. Så fort går det. Så tyvärr, Thomas Eneroth, det är ingen lösning. Tack. Tack för det. Då går ordet till infrastrukturminister Thomas Eneroth. Slutreplik, varsågod. Tack fru talman. Tack Thomas Morell. Jag ska ärligt säga att
Hur mycket en uppskattar och tycker att det är bra att vi ska ha verksamhet med kontroller ute på vägarna, och det tycker jag. Och det är en viktig del i arbetet med att få effektivare kontroller, att få en bättre bemanning och ökad kontrollverksamhet, så är jag teknikoptimist till skillnad från Thomas Morell. Jag tror att det finns väldigt mycket att göra i digitala kontroller. Att kunna GPS-övervaka, att faktiskt använda ny teknik för att se flöden, kunna veta var man ger insatser. Och att ha polisen i hela sitt register med brottsbekämpande verksamhet har väldigt många goda exempel på hur framgångsrikt det också kan vara. Så låt oss se till att vi båda använder analoga metoder och digitala metoder för att skapa ordning och reda i yrkestrafiken. Se till att det är schyssta konkurrensvillkor och att det är bra arbetsvillkor för de som arbetar där. Med kollektivavtal, med fackliga rättigheter, med bra lön och rätt till vidareutbildning. Man följer kör- och vidtidsregler. Det är ju det Transportarbetarförbundet, Åkeriföretaget och alla de andra arbetar för. Låt oss se till att det blir möjligt. För Sverige behöver en väl fungerande åkerinäring. Vi är ett exportberoende industriland. Vi behöver bra transporter. Och det har vi idag, men vi behöver utveckla så att det blir än mer effektivt men också attraktivt att arbeta om transportnäringen. Därför är kontrollverksamheten bra. Den har vi tagit tag i och det är den vi utvecklar nu. Tack så mycket för det, och därmed var debatten med anledning av interpellation 442 av Thomas Morell, Sverigedemokraterna, angående kontroller av kör- och vilotider avslutad. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådet Jenny Nilsson, Socialdemokraternas svar på interpellation 422.